Nu sitter jag här igen och idag tänkte jag prata om papaya. Och när jag hör ordet papaya, det första som jag tänker på är papaya coconut. Nej, men jag tänkte i alla fall testa de här två varianterna. Och det är de man ofta ser i butik. En lite mindre och formosan jumbo-varianten. Tänker att vi börjar med den lilla. Delar vi den. Och en papaya är mogen, men den är lite mjuk. Och fruktköttet är mer gult. Och en papaya har kärnor i sig. Och de är ätliga. Men de är väldigt peppriga i smaken. Lite som en stark rucola. Så jag brukar faktiskt välja att ta bort dem. Men de är väldigt bra för matsmältningen. Och papaya har ju ingen syra i sig. Så det får man tillföra. Och det gör vi i form av lime. Så nu testar vi. Man förstår verkligen varför den här kallas för äglarnas frukt. Den är riktigt god. Och så testar vi formosan, jumbo-varianten. Den ska vara lite sötare. Ska vi se om det stämmer. Mycket sötare. Så har du inte testat papaya, så tycker jag verkligen att du ska göra det. Men glöm inte limen.